Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra av er. Med mig är det sjukt bra och idag så är vi i GTA. Jag sitter en helt full boostad flaska. Jag har tänt ett litet ljus, no joke. Jag är beredd på att sitta länge, okej? Jag är beredd på att sitta så länge. Det vi ska idag är någonting som jag har dragit mig lite för att göra senaste. Just för att vi kommer säkert sitta så länge. Men vi ska låsa upp en... alltså vår nästa outfit. Vi får bilen va? Vi får bilen va? Vi får... Why am I crying in the club right now? Alltså, varför? RP av allt. Kan du inte åtminstone få pengar? Vi kunde fått... Okej, det är den där bilen hade kunnat få. Okej, det känns lite bättre nu när jag sover förbi det. Den är nya från Summer DLC. Den vi köpte typ sålde 2 dagar senare. Men vi ska låsa upp vår nya outfit. Vi har glidit runt med de här sjökaptenens kläderna fett länge. Sjökapten? Ja, det är inte som rätt sorts kapten alltså. Vi har glidit runt med kaptenoutfiten fett länge. Och det vi ska göra idag är att vi ska låsa upp alienkläder. Hade någon sagt det här typ 2013 när jag satt och spelade GTA var level 4 och typ gred runt och hade 15 000 på kontot. Alltså jag hade varit kära, det låter inte riktigt rätt. Men det är sant, det finns alienkläder i GTA och idag så ska låsa upp dem alltså. Jag gjorde mig redo för en katt där, för jag trodde att du skulle sitta i GTA landningsskärm i 5 minuter. Ska vi ut direkt. Men det finns i alla fall alienkläder man kan låsa upp. Och det är via Solomon. Och de borde inte vara svåra att låsa upp. Men GTA har förstört det. Jag vet inte varför de gjorde så här. Men man ska åka bort. Jag kollar på en video man gör. Jag kommer länka videon ner i beskrivningen. Men ni kan också se, för jag kommer visa alla ställen när vi åker och kör det. Så att ni kommer få se. Ni behöver, ifall ni följer videon så kommer ni också kunna låsa upp dem. Men... Det man ska göra är Solomon. Och det är han som är från Singaplay. Han är filmgubben. Det man ska göra är att man ska åka över till honom och snacka med honom. Alltså han har typ smsat oss kanske 1000 gånger. Här, this is Mr. Richards. Yes, the Mr. Richards. Och sen typ så här står det att han har tappat bort sina grejer. Och vi ska hjälpa honom hitta 10 stycken olika så här movie props. Alltså olika bara så här, alltså rekvisita grejer från olika filmer. Och det låter lätt. Alltså så här, vi ska samla 10 grejer. Men vi kommer samla 7 grejer. Och det är det som är jobbiga. Att det är 7 stycken saker som är på olika ställen runt om på kartan. Som är så här, de spanar där 100%. Sen finns det 3 saker som är random. Alltså seriöst, det är RNG. Så att jag vet inte hur länge vi kommer sitta här. Eftersom har vi tur så får vi typ de här grejerna på typ så här första försöket. Har vi otur så får vi sitta och byta lobby och åka runt och åka fram och tillbaks. Typ 3 timmar eller 5 timmar eller en kvart. Alltså jag har ingen aning. Jag har legit ingen aning. Vi ska i alla fall kicka igång idag alltså. Jag ska ta och slå på radion sen i GTA också så jag kan åka runt och cruisa. Borde vi ringa in vår motorcykel? Flygande? Eller Hydra eller något? Alltså många... Jag kollade lite snabbt på videon och många av dem verkar vara inne i stan. Här är polisen. Do not cross. Recover the stolen movie props to earn cash and RP. Find and return them all. All my priceless collector piece is gone. Turned into used to be fun being rich. Okay, may you consider an incentive. And you'll know how to look after my friends. Okay, så att hans grejer blivit snodda som ni ser. Alla de här gula små lapparna är där de har stått. Vi ska fixa tillbaka det och sen så kommer vi bli omhändertagna av Mr. Richards. Det där låter riktigt fel alltså. Lilla Timmy som kollar nu fattar ingenting, vilket är bra. Stay innocent, Timmy alltså. Okej, här har vi första. Superlätt. Bara rakt ut till vänster. Kabla, return the movie prop to Solomon Richards. Hur funkar det? Ska vi ta tillbaka den här eller? Okej, vad händer då? Alltså jag har aldrig gjort det här förut. Då får vi 10 000 alltså. Okej, det finns 10. Okej, så vi kommer få 100 000 totalt. Det är inte så mycket. Det är kläderna som vi gör det för, okej? Det är därför vi gör det här. Okej, prop returned. Så att det är den första. Andra rackaren är faktiskt inne på kasinobadrummet. Vi ska tillbaka där vi kommer ifrån. Men den är inne på kasinobadrummet. Och sen så finns det en till inne i vuxenklubben. Jag säger så att vi slipper bli gulmarkerade. Och sen så finns det en borta vid... Jag tror det är de inne i stan. Jag tror faktiskt bara det är typ 2-3 stycken i stan. Så att det är vuxenklubben, kasinot. Och sen så finns det en uppe i alien-stället. Den här alien ute i öknen. Det finns en borta, typ 2 stycken borta vid Trevor. Alltså ute så här där också i öknen. Sen finns det en inne, det fanns just det fanns det. Den blir jobbig. En inne på Fort Sancur. Åh nej, vi har ju sålt vårt Fort Sancur. Åh, knas. Okej, vi kommer... fallskärma kanske är det bästa sättet va?
Vi kommer ha knas. Vi behöver bryta oss in på Fort Sankur i dagens avsnitt, mina vänner. Alltså, för vi ska upp i det här lilla radiotornet. Det är där inne den är. Jag ska dra upp videon på min telefon så jag kan sitta och kolla vart alla är. Men så de första 7, det är liksom det lätta. Det är liksom det lätta att göra. Så att de sista 3 som är random som kommer vara... kommer bli rätt så svårt alltså. Så att ifall ni vill, ni får gärna ta och droppa en stöd like. Det uppskattas fett mycket. Och sen också på riktigt. Varför är gaming det bästa någonsin? Jag sitter här och tycker lite synd om mig själv för att jag alltså, antagligen kommer få sitta här fett länge. Men det är nice alltså. Det är riktigt nice. Man, alltså, man, så här, jag sitter med... Jag bara lägger så här så att han kommer... Jag vill se till att han ser dem. Att han inte kan missa dem. Så här. Så att när han väl kommer ut så kommer man bara... Vad är det som händer? Men det är soft. Så här, sitter med lite tändljus. Vad köpte det för? Typ 12 spänn på Ikea. Sitter med boostat flaskan. Vi får se hur mycket som är kvar av den här. Det är mycket nu. Så här mycket alltså. Se hur mycket kvar av den när den väl är klara med det här alltså. Okej, 23 minuter. Eller 23 timmar 54 minuter. Nu kan spinna igen. Okej, badrummet. Jag tror det är här till vänster, eller hur? Alltså. Ah, tack gode gud. Alltså, jag går runt. Man kan inte springa i det kasinot. Så att jag har gått runt så här i 2 minuter. Okej, det här... Nej, det här är fel badrum. Du skojar med mig. Det här är damernas, va? Japp, okej. Vi är på den andra. Eller, ja. Vi är på legit nummer 2. Och det är redan... jag fattar inte. Där, okej, där borta är herrarnas. Okej, så att här borta vid... in i kasinot. Alltså, bara jag som jag gör. Går runt som en huvudlös kyckling tills ni hittar restrooms. Det är nog lättaste. Är det här rätt då? Nummer 2, alltså. Där har vi den. Okej. Perfekt, vi har masken. Vad händer när ni plockar upp den här? Kommer ni säga någonting, eller? Return the movie prop to Solomon Richards. All right, okej. Okay. Då ska vi dra ner till vuxenklubben. Och sen så ska vi fixa... Man ska fixa ett eget rum så man kommer in backstage. Det är planen nu, alltså. Nummer 3 då, ska vara här backstage alltså. Så man behöver bara komma in i privata loungen. Jag vet inte hur, eller vart den skulle vara här då. Är det bara springa, oops, nu är jag ute på, tja, nu står jag på golvet. Okej, det var fel. Är det här kanske? Här då, där är den, kolla där. Okej, där är 3:an. Perfekt, return the movie prop to Solomon Richards. All right. Jag är inte säker, men alltså jag gör här en public lobby. Så jag tänker att jag åker tillbaks med grejerna för att få chansen. Alltså så jag åker tillbaks och lämnar dem. Jag vet inte vad som händer ifall man dör när man har på sig de här propsen. Jag antar inget, men jag vet inte. Det är GTA, alltså det här spelet kan vara konstigt. Okej, 20 000 fick vi där. 3 stycken lämnade. Det är bra sätt att hålla koll på. Jag hämtade in vår motorcykel också. Vi ska ta den här upp till... upp till Trevor alltså. Upp till Sandy Shores och öknen som... Det syns där uppe, okej? Okay? Som sagt alltså, gaming är nice. Bara sitta och chilla och lyssna på Frank Ocean. Flugit över halva kartan. Och okej, den där var jättelätt. Vi ser den direkt alltså. Vi är uppe i... i alien-stället. Ni ser här på kartan nere. Och nästa ställe vi ska till är typ här-ish. Jag ska checka vidare, men vi ska bara över öknen. Så att... nu har vi fått 4 stycken. Nästa ska vara i det här huset. Okej, den här var lätt. Ja, där är den. Det är rätt hus. Vi är här på kartan. Ni ser. Här borta, flygfältet. Bam, bort hit. Zooma in. Ni ser ett grått hus. Det är den. Supersimpelt. Vi har någon sorts zombie-mask eller vad det är. Efter den här dock så ska vi... Vi ska till Fort Sankudo. Ska vi testa ifall man kan... Ifall, kan man göra det här? Det här borde ju vara lättast. Eller? Kan man ringa Lerre och bara... köra... off the raid? Vad heter det? Ghost Bribe Cops? Vad heter den? Så man kan gå crazy. Cops Turn Blind Eye. Eller hur? Hur länge är det? Typ 2-3 minuter va? Ska vi testa det? Det lättaste är ifall ni äger ett hangar här. Vi lockar på någon. För kolla, ifall ni äger en... vi har 3 minuter på oss. Äger ni en hangar här, då kan ni bara... Alltså, du bor ni på Fort Sankudo, då kan ni bara flyga in. Jag tror den ska fram i radiotornet. Ja, det verkar funka. Ja, men perfekt. Det är någon Avenger som står där. Okej, då ska vi in här. Jag har inte varit här inne på år. Det var någon gång vi var här med Crute för ett tag sedan och det var kaos. Jag tror det typ var en bounty eller något här. Så det var typ 10 grabbar som försökte ta oss in och bara blev skjutna av en snubbe som typ stod längst upp. Är det där dörren? Jag vet inte. Är det dörren verkligen? Jag minns inte att det är det. Nej, det här känns inte som. Nej, det är inte dörren.
Hur kommer man in här då? Eller är det där tornet man går in i? Är det inte det höga? Jo, det är det höga tornet. Det är inte det lilla tornet, va? Problemet är att jag har 2 minuter på oss att lösa det här. Jag är en sån som så här, alltså jag kan GTA rätt bra väl ändå säga. Så att jag är så här kaxig när jag kollar på videon. Jag bara, men det är Fort Vancouver vi ska till. Och så tänker jag inte på att kolla lite längre för att se vart det faktiskt är vi ska. För nu har vi 2 minuter, jag har stress. Och gudet, se att vi kollar på videon. Då blir jag ännu mer stress för... Där går man in, där går man in. Okej, perfekt, perfekt. Gröna dörren, hit där. För då måste vi slösa tid på att stå stilla. Okej, är det här man går in? Nej, då får vi gå igenom här. Kan vi göra det även fast vi har... Ja, det kan vi. Är det här trappan? Alltså, åh, det här är stressens morsa. Varför? Jag är försökskaninen här, allt jag säger. Alltså. Kan man ta hissen, eller? Visst kan man göra det, tror jag. Kan vi lägga ruschen i trappan? Det är ingen annan här på... Det är något rosa jetplan, men det är ingen som har lagt en bomb här, liksom. För de gånger jag har varit här med crew, alltså så här, det har varit kaos. När man har sprungit upp här. Fattar typ 15 crewmedlemmar ska försöka... På något sätt ta sig upp här med alla typ 5 stjärnor. Och sen så står något där random dansk längst upp som har lagt minor, alltså. Är vi framme på våning typ 70? Nej, vi är inte ens uppe än. Oh my god. Eller är det här tornet? Vi har 33 sekunder kvar av... Är det här rätt ställe? Ser ni någon movie prop här inne? Nej, jag tror vi ska högre upp. Den här snubben borde vi... Vi låter honom leva ett tag till. Okej. Okay. Eller hit vi ska? Är det någonting här? Leta movie prop. Någonting bakom? Nej, okej. Okay. Antar att vi ska rakt upp. Alltså 10 sekunder kvar. Åh, där är stressens morsa. Åh, jag börjar bli svettig alltså. Okej, okay, Shorre fram. Var redo. 7 sekunder. Jag vet inte, ifall det är folk uppe så borde vi döda dem. Ah, shit. Okej. Okay. Allt klart. Okej, okay, nu är det knas. Nu är grejen, nu måste vi... Är movieproppen uppe? Den är inte det, va? Vart är den? Varför kollar jag inte på video för, alltså? Det var stress! Okej, okay, vi gör så här. Proximity mine. Droppa ner en där. Okej, okay. Och sen så jag ska kolla videon. Så fort ni hör en bomb, att den sprängs, då är det knas. Den är ner alltså. Okej, jag kollar på videon, den är... Vi är inne i rätt byggnad, den är på bottenvåningen. Nej, jag skäms! Den är legit på bottenvåningen, och man går rakt in. Aldrig i livet. Okej, det kommer bli knas för oss. Fram med Shorre. Vi behöver skjuta oss ner alltså. Vi ska ner, vi får ta en... Vi får snart jetplan alltså. Kan vi ta hissen? Jag tror jetplan är lättast. Har vi någon inventory, body armor? Absolut inte att vi har det. Oh my god, Chapman! Okej, okay, kommer den här åka ner eller? Hur funkar det? Jag vet inte, åker vi nu? Ja, det gör vi. Nej, det gör vi inte. Jag skojar bara. Okej, okay, vi springer. Vi kör trapporna. Okej, okay, det var fett satisfying. Testa hoppa ner från den här trappan. Jag vet inte varför, men han tar typ perfekta hopp. Alltså, kolla på det här. Han snubblar inte heller. Det är ingen sån här Fall Guys-gubbe liksom. Ah, nej, vad gör han? Precis när jag hypade upp GTA för att det inte var så klankig för första gången någonsin. Har vi dudes här framme eller? Vi är inne i huvudlobbyn nu. Första entréplan. Där är den. Åh, kör med. Okej, vänta. Plocka den. Har vi den. Kom igen. Det är en stol i vägen. Vi har den. Okej. Var beredda på att skjuta. Okej, vi har grabbat vänster. Grabb till höger. Grabb rakt fram. Okej, hur ska vi ta oss ut? Alltså problemet är att vi har så dåligt med HP och snacks och grejer. 10 skott kvar. Måste ladda. Kolla kartan. Här utanför. Close höger. Okej. Okay. De kommer. Till en till. Åh, gud. Okej. Jag tror vi kan ta oss ut nu. Checka kartan. Ta den här grabben. Andar ute. Okej, okay, nu rör oss. Kan vi springa där? Okej. Okay. Trucken, ta den här. Jag tror jag är taktik. Sen flyg. Och sen ut här så jag inte blir nedskjuten av. Vet inte vad det är, skjut ner. Okej, jag tror jag är taktik. Kan vi ringa Lärre eller? Det här var den sämsta attacken jag någonsin varit med om. Av alla grejer. Oh my god, nej! Okej. Okay. Jag är glad för raketmotorcykeln alltså. Ni vet hur mycket jag inte gillar den här GTA. Men om man själv har den på så... Ja, det är så smooth. Har ni någonsin sett något så vackert som det här alltså? Vackraste ni sett, 100%. Apelsinets putte bounty av 3000. Jaha, kul. Det är exakt det jag behöver. Vi är i alla fall framme vid nästa ställe. Jag undrar om vi ska göra en sån här innan vi går in. Eller kan vi köra en... Är den där framme? Där är den. Vi kan köra en snabb grab.
Vi kan köra snabb. Vi fick den, fick den. Okej, vi håller på, håller på. Vi fick den. Det är så vart vi är. Altruistläget alltså. Precis uppe på berget. Ni ska få en karta på det. Ni ser. Här uppe Mount Chiliad. Här borta. Där uppe har ni lägret. Jag skulle säga, gör som vi gör. Gör en sån snabb smash and grab. Eller så typ ställer ni på berget och snipar ner. Något av de två alltså. Något av det ska jag rekommendera. Nu har vi i alla fall alla vanliga 7 stycken. Alla 7 vanliga lätta att få. Nu ska vi vidare till nästa som är uppe i Palito Bay. Och där är första random eventet. Och jag är inte säker på hur det funkar. Men jag tror vi, ifall det funkar så kommer vi se en blå truck. Det ska finnas en blå prick på kartan och en truck som kommer... Som vi ska sno. Alltså sen när vi snor den trucken så är det bara att köra hem den för att få delen. Men som sagt det är random. Så att det är så här, vi behöver bara ha tur med att den här trucken spanar. Och det finns en truck som spanar här. En som spanar nere utanför Leicester nere i stan. Och sen så finns det en som spanar borta vid... Vad heter de? Kifflon. Tom Cruise-gänget. Ni vet vilka jag menar. Det heter de scientologerna. Där borta finns det en som spanar också. Utanför dem. Det här ser inte ut som vi får någon, eller hur? Okej, första otur med Palito Bay. Så att det vi borde göra nu är att byta lobby. Men jag vill safea. Jag vill inte byta lobby när vi har alla grejer på oss. Alltså jag vet inte vad som händer ifall vi... för ni ser, kolla. Vi ser ingen blå prick på kartan så det funkar inte för oss. Men jag vill inte byta lobby ifall vi inte vill se någon... eller innan vi lämnar tillbaka våra grejer. Så jag tänker jag åker snabbt ner till Solomon och lämnar våra grejer. Och sen så tar vi och checkar de två andra ställena som det kan finnas vid. Alltså. Med lite tur så kanske vi har en truck som spanar där. Alltså. Alltså det värsta med det här är att alla de här 7 stycken vi har tagit nu har varit jättelätta. Alltså det var så här, det var chill. Vi kanske inte hade den mest smooth av gånger när vi skulle ta den på militärbasen, men annars, okej? Okay? Alltså tänk när vi väl får en av de här bilarna. När vi väl hittar den första så här random trucken. Då är vi fortfarande 2 till att få efter det. Då ska vi köra hem då. Alltså fattar du hur jobbigt det är? Och vi ska inte köra hem någon sån liten bit, utan vi ska köra hem en av dem får en legit Ford Sancudo. Oh wow, vad RP vi får. Gud, vad kan man gå upp mycket level av det här? Vi gick alltså upp en halv level i level 507, liksom. Åh, vi har nästan tagit en hel level i avsnittet på 507. Okej, 7 av 10. Och som sagt, jag ska visa på kartan vart de 3 är. Ena är uppe här i Palito Bay, som du ser där uppe, Bahamas. Andra är precis, vi kan åka dit nu, men precis här uppe någonstans vid Kifflon. Och sen är den tredje här nere vid Leicester på den här gatan. Visst är det här den är. Så att någonstans av de 3 ställena så kommer, eller på alla de 3 ställen kommer random spana. Vi åker upp och checkar, vi har en bounty här vi kan plocka på vägen. Har vi en confirmed kill? Det har vi. Sen här Kifflon, det är kyrkan här, vi ser några ljusblåa framme. Okej, kolla kartan, ser vi någonting? Nej, ingen random event, det ska vara här alltså. Här ska random eventet vara. Hej, 10 000 dollar bounty. Okej, det gör vi så här, vi tar och testar. Vi testar Final Session, ser hur det funkar. 2000 years later. Alltså, bland det sjukaste. Det här är ungefär 5 dagar sedan ni senast såg förra klippet. Japp, jag skojar inte det. Det har gått 5 dagar. Och jag har letat i totalt kanske 6 timmar. 6 timmar har jag letat totalt i. Och alltså det har inte varit en mardröm. Men det har varit otroligt simpelt. Jag har bara flygit ut på en Oppressor Mark 2 fram och tillbaka. Det är legit allting jag gjort i alltså 6 timmar. Det är så sjukt, men vi har alla 3. Jag lyckades precis fånga den sista 3D för typ en halvtimme sedan. Den spanade helt random, jag hade så tur efter att ha runt och letat i Palito Bay så många timmar. Jag körde ner till Solomon och han skickade oss ett sms, okej? Okay? Där han bara såhär, kom till och hämta ut den här. Everything back where it belongs. Well done, kids. You'll go far in this town. Head into my office. I've left you a little token of appreciation. Something money can't buy. You're welcome in advance. Och det som är grejen, man kan inte köpa den här, man kan inte få den på något sätt. Men jag vet inte ifall det är värt det. Jag har samlat alla 3 nu. Jag tog en för laget, mina vänner. Jag tog en för oss, så att ni får avgöra, okej? Okay? Ni får hjälpa mig att droppa en kommentar sen när vi hämtat ut den. Ifall det var värt alla timmar jag tagit eller inte. Och framförallt, det jag vill veta. Jag vill veta ifall ni tycker det är värt det och ifall ni kommer göra det själva. Ifall ni kommer satsa på att fixa den här alien-dräkten själva, alltså. Det jag ska visa nu dock, de sista 3. Exakt så här gjorde jag. Precis så här gjorde jag för att få dem. Och det var i Palito Bay, okej? Okay? Och Oppressor MK2 på allihopa. Palito Bay var den jobbigaste, tycker jag. Och det jag gjorde här var att jag åkte ner för den här gatan. Jag körde Oppressor MK2 och körde rakt ner för den här gatan. Ifall den inte spanade så åkte jag ut här över vattnet, okej? Okay? Körde ut över vattnet och åkte en biten bort. Jag åkte bort runt den här ön här borta. Runt de här öarna så att ni åker bort från Palito Bay. Sen tillbaks, kolla ifall den spanar. Samma sak om och om igen. Ni fattar. Ha på typ lite skön musik. Alltså, typ, jag satt och snackade med Regina och chillade, liksom. Ni fattar.
Sen de andra två, det finns faktiskt två stycken ställen de kan spana på, båda två. Och ni vet, det finns ju den med Kifflom, som är vid Kifflom-centret här någonstans inne i Hollywood. Den kan spana där, dels vid Kifflom-stället, alltså utanför själva kyrkan. Eller så spanar den här borta vid Court Center. Så att den kan antingen spana på något av de två ställena. Så att det gör ju det. Ta och pressar MK2, åk upp till Court Center här borta, ni ser vart det är. Och åk tillbaka till Kifflom. Åk upp till Court Center och åk tillbaka. Och bara fram och tillbaka, ni fattar. Till slut hade jag tur och den spanade på den här vägen. Och sen var det bara köra hem trucken. Och gör det här invite-only session förresten. Gör det typ invite-only eller med vänner. Det går att köra så här close session liksom. Så jag gjorde invite-only. Och sen den andra som är nere vid Leicester. Den finns... kolla precis de här två här. Precis här spanar den. Eller så spanar den här borta, den här lila pricken här. Precis något av de här två ställen är den på. Så att antingen eller. Så att samma sak igen. Blev vi överkörda en tank precis. Samma sak igen. Det bakar fram och tillbaka det som gäller alltså. Det är inte mycket annat man kan göra. Och pressar MK2 fram och tillbaka, mina vänner. Varför ligger en död man där? Varför blir vi överkörd en tank? Vad är det för lobby vi är i? Sjukaste. Men alltså, det har tagit så lång tid. Men det är dags alltså. Det är dags att säga hej då till kaptenkläderna. De har servat oss väl. Vi har kört från typ 2 månader eller någonting. Jag tror det kan bli sista gången vi ser dem. Vi får se hur bra alienkläderna är. Så det här kanske blir vår nya look. Är vi redo eller? Är vi redo? Let's see. Kom igen. Okej, vi är inne i Solomons kontor nu. Ja, ni ser alla grejer tillbaka, alla saker vi har samlat ute på... Kolla här, den här filmrullen från Fort San Kudo, och ni fattar allting. Här är... Och som man kan gå över, okej, kör. All right, allting är tillbaks. Perfekt. Den här boxen är det. Open the box. What's in the box, alltså? Det är bara set 7, ni vet. Det här är aslice! Okej, det är värt det. Det är värt det. The Space Interloper outfit has been unlocked and added to your... Det är värt det. Det är värt det. Det är det. Det där ser så sjukt ut. Har du någonsin sett en alien som kör en Tesla eller? Okej, nej. Det där är... Förlåt. Det där är jättefett. Det där, du gillar jag det här alltså. På tal om, har ni någonsin sett en alien som kör en Tesla? Har ni någonsin... Kan vi köra en Lambo eller? Jag har en bättre idé alltså. Ja, vad vi behöver någon... Nej. Vänta, kan vi... Är det vevare? Det är hans bil. Det är hans bil. Langhalsbilen. Kolla, jag vill visa att jag vill ha bilen. Ja, okej. Okay. Alltså, där kan man göra för att man ser alien ute. Fattat att den här snubben hade kört den tredje världskriget där, alltså. Låt inte den duden bli president. Alltså, han kan inte snacka med aliens. Ja, men kolla. Vi behöver en fet... Han är nice, alltså. Jag gillar hans gubbag också. Jag gillar det. Ja, soft det. Men kolla, jag tänker så här. Vi behöver en fet alienbil. Teslan känns inte riktigt helt hundra. Det känns inte som den matchade vår feeling. Ska vi köra... Vad kör aliens alltså? Ska vi köra en tank? Nej, jag vet alltså. Jag vet. För jag såg den när jag gick in i kontoret. Jag såg den när jag hämtade Teslan. Jag vet exakt. För jag bara, den här bilen borde vi köra mer. Jag har vår alien cruiser alltså. All right, den är redo. Man kan inte säga det här utan att bli gulmarkerad. You're too close to your current personal vehicle. Kan man någon zappa tillbaka oss till Zoldar 1337 härifrån eller? Det är den vi behöver nu. Perfekt. Okej, så hur mycket pengar fick vi? Jag tror vi fick typ 10 000 för varje. Och sen var det 50 000 bonus i slutet. Så att, alltså, det är inte pengamässigt inte värt det. Men för att springa runt som en alien så här. Alltså, absolut. Absolut. Här har vi den alltså. Det är Alien Sharon 2000. Alla, den är ju fet den här. Den är ju riktigt fet. Gamla Bettan, alltså gamla Volvon. Okej, vi tar bort skidorna från taket. Det skippar vi. Jag gillar sänkningen. Kan vi göra någonting... Gud, vad är en turbombad... Hör ni turbodumpen där? Ja, det låter så fett. Oops, ingen såg där. Men en väldigt, väldigt tyst bil dock. Alltså. Den låter inte så mycket. Man typ hör turbodumpen men inget annat. Okej, hur pimpar vi den... Man vill ju ha en riktigt fet och clean bil, fattar du vad jag menar? Och sen så bara helt plötsligt så hoppar ut en... Inget sånt här. Och sen bara helt plötsligt hoppar ut en alien ur den. Det är den känslan det ska vara. Och hej, vilken fet plåt ändå! Ofta så gammeldags och allt. Det var snyggt med svart. Rear bumpers. Vilken rostig bumper. Chassit. Jag ska bara gå ut och stänga av musiken så jag inte får fetaste copyrighten alltså. Jag har på det sen jag åkte runt och körde motorcykel så många timmar alltså. Det är verkligen en stödlike hade uppskattats för de timmar jag har lagt ner på det här. Åh, det är så sjukt. Det är därför det har kommit någon GTA-video på fett länge alltså. Det är att vi får
Fortsätt sand där alltså. Nej men det vi har inte kört, jag har det enda jag gjort när jag kört GTA, jag har bara varit och letat efter den här alien-dräkten liksom. Det har varit sjukt har det. Okej. Jag tänker silver. Jag tänker feta rims. Jag tänker bort med allt annat. Jag vill ha en clean silver look alltså. Visors, vad är det här? Nej, skippa det alltså. Eller nej, vi kör solskydd. Solskydd kör vi, turbo allting fixat, suspension så långt ner den kan vara. Taket, exakt. Ta bort allting här på taket. Gör den så clean som möjligt alltså. Respray. Jag tror på silver. Jag tror på så här metallic silvergrå. Fattar du vad jag menar? Ja, men typ den här dark steel alltså. Ja, dark steel. Vi kör den. Perfekt. Kanske att vi blandar i lite ljus där i. Ja, jag tror det. Dark steel och ice white, eller hur? Okej, dark steel. Perfekt. Ja, då får den också. Den får samma färg alltså. Va? Nej, är det så här? Är det alienögon eller? Vad jobbigt. Seriöst. Är det alienögon vi har alltså? Jag tror det. Legit, jag tror det. Okej, speglarna då. Vi kör de här, vi kör fyrkantiga där fram. Det var klint, det var riktigt klint. Livery, nej det behöver vi inte. Alltså det vi vill ha som sagt, vi vill ha fresh look. Dock nice med gamla rostiga alltså. Lamporna, är de är synonia. Headlights. Nej, jag tror vi låter dem vara stock va. Jag tror det var snyggt. Avgåsröret. Vi kan ändå köra en dubbel shotgun. Covered fog lights. Det var snyggt men vi vill ha det clean alltså. Och träinteriör kan vi ha. Då kör vi så. Då är vi hemma alltså. Visst är den fet? Den är fet alltså. Den är fet. Det är en bra alienbil då för att vara ärlig. Okej, ja, den är soft alltså. Man får ju känsla. Jag måste dock dubbelkolla vad som hände med våra glajor där alltså. Är det, ja, det stämmer. Jajamän. Ja, det är sepiafilter ifall ni ska åka runt så här alltså. Det är seriöst. Vänta, vi har en airplane above. Kan vi... Har vi skott? Ja, vi har skott. Första gången typ någonsin. Jag tror inte det når. Jag tror han är för långt borta. Jag tror absolut. Ja, han är för långt borta alltså. Vi har Cowboy Bob där framme alltså. Vänta, låt oss checka. We don't come in peace när vi är... Inte efter det som hände innan. Vi blev brutalt köttade innan. Vänta, låt oss se. Göm oss bakom Volvo alltså. Där har vi en dude som chillar. En F1-bil där borta. Vi hade en dude som chillar där. Nej då. Okej, vart tar vi från F1-bilen? Får se om han kommer. Oj. Håll koll på F1-bilen. Där, han kommer. Han springer. Han sprang. Nej. Jag älskar explosive rifle. Alltså, ni som vet hur mycket det kostar att skjuta det. Ni behöver inte säga något. Alltså, det är inte billigt. Okej, det är inte billigt. Men det är så värt det. Alltså, det är så värt det. Har vi en dude som gömmer sig inne i klädbutiken, eller? Det är någon bil här utanför. Ja, vi har det, alltså. Kan vi langa in en... Kommer, ja, den där kom in alltså. Den där kom 100% in. Åh nej. Jag vet inte hur det går för den där in alltså. Ja, en bra koppingupplevelse mannen. Rate oss gärna 5/5 alltså. Okej, jag kände direkt så fort vi tog på oss dräkten alltså. Vi blev the bad guys alltså. Direkt. Den är dock nice. Som sagt, ni får droppa en kommentar vad ni tycker om alienkläderna. Jag är glad att vi har dem alltså. Vi får rocka alien outfiten ett bra tag framåt eftersom... Ja, men det tog riktigt lång tid att låsa upp den alltså. Det tog brutalt lång tid. Hur så med det vänner? Tack för att ni kollat. Vi syns och hörs i nästa avsnitt av GTA. Tills nästa hand om er. Tjärna.